¿Viste? Tenemos alguien que no va. En serie, se no le nominamos que dar. Ser utsam. Oj jävlar, det där var ingen bra. Det var ingen bra heller. Det är någon grej, det är en grej som är fel. Här ser vi att den här ska egentligen vara typ där i. Ja, eller nej. Det var inget. Nej, den är någon annanstans. Kör ner igen. Det är inte med styrningen, men... Kör! Kör! Så! Där var låset! Jävla grej, det irriterar mig. Sorry! I don't mind it. Eller så är det M-serie hydrauler. Nej, det här huset är nog mycket äldre. Jo, det där är en hydraulmaskin. Oj, ingen aning. Jag tror det är traction. Den sista turen är den här. Där har vi 232, 33. Ta drygt en halvtimme, nej, minut. Drygt en halv minut. Ska vi försöka locka den? Skicka upp den till ettan, jag vill inte. Skicka inte. Nej, det trycker vi inte riktigt dit. You don't have to see the whole staircase, just take the first step. Så tur jag hade. Upp till plan 3. Oj, knappen är den på höger sida. Yep. Rose. Varning för klämrisk. Det här är inte Arbetsmiljöverket. Kone av KHL TikTok. Vi ser vårt inspektionscertifikat sitter, kan inte se ett skit. En liten nollan. Där hade farit bort. Massa jäkla klotter. Why do we have to do this? Det var inte lika väl belyst som den förra.
Dessa lampan med en vinna och den här lampan här. Så. Från tre. Från ett. Från något. Och vi ner till tvåan. Kolla om den andra är kvar. Nej. Send it down to the ground floor. There it goes. Ta lika lång tid för mig att gå ner för de här trapporna som hissen och färdas en våning. In moderate speeds. Ren markhistoriet ser man inte så mycket här. Här är större än i vita. Inga sämningar i. Sushi var. Där åt jag i förrgår. Det är ingen sushi fan. Först. Nej, just det, de här korgarna är ju som de här. Nej, vad kan det bli? Stabila, robusta. Iskorgar. Åker vi ner till nollan. Leker med styrningen. Det ska vi inte göra. Fan. Nej. Det är inga fotosänder. På gula linjer. Planet. Plan. Bottenvåning. Måla hissen här. Don't have to see the whole staircase. Just take the first step. That's it.